Välkomna till kursen Informationssäkerhet med webbtillämpningar. Det är nu hösten 23 i läsperiod 2. Jag heter Marie Gran och är ens kursansvarig för kursen. Agendan för den här presentationen är att jag vill presentera kursen och hälsa er välkomna. Jag vill också presentera lärarteamet, ge er lite information om kursen. Gå igenom kursmomenten lite kort och hur man redovisar. Här har vi då lärarteamet. Det är jag längst till vänster. Näst längst till vänster så har vi Martin Bolt. Han håller i de tre första föreläsningarna. Därefter så har vi Viktor Kevande. Han håller i föreläsningen om attacker och hot. Och längst till höger så har vi Anton Borg och han håller i föreläsningar om sårbarhetsanalys och säkerhetstestning. Kursinformation då. Kursen startar den 30 oktober med en föreläsning och pågår ända till mitten av januari, 14 januari för att vara exakt. Och varje vecka så är det ett kursmoment. Kursmoment 1 är vecka 1 och kursmoment 2 är vecka 2. Men när vi kommer till kursmoment 03 som handlar om attacker så är det 2 veckor långt. Och den här introduktionsvideon får ni som ett välkomstmail och den ligger också på Canvas. Men fredagen innan varje kursmoment så kommer det ett anslag på Canvas med en video som introducerar kursmomentet. Och inlämning av kursmoment sker onsdagen efter att kursmomentet är avslutat. Och innan du kan lämna in på Canvas så måste du ha redovisat quizen, alla svaren där, och submittat det. Och det gäller, det är ett quiz för varje kursmoment, kursmoment 01 till 05, inte projektet dock. Det sista kursmomentet är ett projekt och inlämning där i 11 januari. Vi har ett 3 veckors upprop som vanligt och det är 24 november och då ska du ha lämnat in kursmoment 01. Vanligtvis så är det föreläsningar, seminarier, labb måndagar och fredagar 10-12. Men de två första veckorna så är det lite annorlunda i år. Programmeringsstuga har vi på torsdagarna och ni är välkomna på eftermiddagarna 1-4. Och vissa kursmoment kommer det vara en videogenomgång också. Och enligt kursutvärdering från tidigare år så har jag lagt till lite mer praktiska uppgifter. Här är boken, till vänster så har ni Computer Security. Och det är det som är kursboken och sen så Beyond Fear är en intressant bok att läsa och den läser ni i mån av tid och intresse. Så då, första kursmomentet och det är en orientering egentligen till begrepp inom säkerhet. Vi tar upp CIA-triaden, skillnaden mellan sårbarhet och hot. Pratar också om autentisering och lösenord i kursmoment 01. Och det är tänkt att ge en förståelse för säkerhetskonceptens möjligheter och begränsningar inom området webbutveckling. I kursmoment 02 pratar vi mer om privacy, integritet och olika tekniker på hur vi kan förbättra den. Här pratar vi också om etik och moraliska dilemman samt GDPR. Kursmoment 03 handlar om attacker. Och hot och hotmodeller som Stride, kommer ni att lära er vad det är. Vi lär oss också om attackmetoder och prova att attackera på ett säkert sätt. Kursmomentet är 2 veckor långt och första veckan så har vi fokus på teori och vecka 2 fokus på praktik. Kursmoment 04 handlar om sårbarhetsanalys. Och en sårbarhetsanalys görs för att hitta sårbarheter i en webbapplikation. Man testar den på olika sätt för att hitta sårbarheter.
När vi väl har hittat sårbarheterna så beräknar vi allvarlighetsgraden på dem. Och så föreslår vi åtgärder för att reducera sårbarheterna. Och vi tittar på olika metoder och sätt för att modellera applikationens beteende och metoder för att genomföra sårbarhetsanalyser och även attackscenarier som attackträd. Kursmoment 05 så har vi säkerhetstestning. Och nu ska vi testa göra testfall för de sårbarheterna som vi hittade i kursmoment 04. Så vi ska skriva testfall och testa dem och se att de går fel, det vill säga blir rörda. Och sen ska vi rätta koden så att den blir säker och så kör vi testfallen och så visar vi att de går rätt, blir gröna så att säga. Och hur redovisar vi då kursmoment 01 till 05? Jo, det gör vi genom att vi gör uppgifterna för kursmomentet. Sen gör vi quizet på Canvas. Och i vissa delar, som till exempel kursmoment 02, så ska man redovisa uppgiften i Canvas i quizet. Och sen när man har gjort quizet, då kommer man in i uppgiften och då får man lämna en fil eller en text i en textruta. Lite beroende på vilket kursmoment det är. För kursmoment 05 så krävs det också publicerad kod på studentservern. Och det vet ni ju, med DB Web Publish kommer om 05. Och ni måste göra kursmomenten i ordning. Så först kursmoment 01 och sen 02. Och jag måste ha rättat godkänt kursmoment 01. För att ni ska få göra kursmoment 02. Eller kanske inte ni kan fortsätta ändå. Men det är för att jag vill att ni ska göra det i en viss ordning så man lär sig. Vi utökar kunskaperna lite för varje kursmoment. Kursmoment 07 till 10 då, det är projektet. Och här ska vi med hjälp av testning kolla säkerheten i en e-shop. Vi ska göra en sårbarhetsanalys, tester och så ska vi åtgärda. Och sen ska vi se om testerna går grönt efteråt. Det vill säga att ni har åtgärdat säkerhetsproblemen. Och för det som vill så finns det ett högre betyg att få om man gör de optionella kraven. Och nytt för i år är att i det här projektet så är det inte bara befintlig kod som ska säkerhetstestas, utan ni får, om ni vill, göra ny kod som ska säkerhetstestas och åtgärdas. Eller ja, den är väl åtgärdad redan från början då, eftersom ni nu då kan så mycket säkerhet. Men det får ni se sen. Och poängbedömningen är den samma som i DB Webs koncept, att kursmomenten ger 30 poäng. Quizen ger 10 poäng. Och då är det de som har 85% rätt ger 10 poäng. Och 80-85 ger 8 poäng och så vidare. Projektet ger 30 poäng obligatoriskt och resten är valfritt. Så det kan totalt ge 100 poäng. Och vid 90 poäng får man ett A och 80 ett B och så vidare. Och så kommer det till lärandemålen för kursen. Det är ju det som är det lagliga dokumentet för kursen och jag tänkte faktiskt gå igenom det. Kunskap och förståelse. Efter genomförd kurs så ska studenten ingående redogöra för informationssäkerhet med webbtillämpningar baserat på de tekniker som omfattas i kursen genom att beskriva och sammanfatta erfarenheter och observationer från övningar och projekt. Och det här målet rör vi främst vid i kursmoment 03 som handlar om hot och attacker samt kursmoment 04 där vi gör en sårbarhetsanalys. Nästa mål. Studenten ska kunna visa goda kunskaper i att använda relevanta tekniker och metoder genom att tillämpa dessa tekniker i praktiska övningar och projekt. Och det gör vi främst i kursmoment 05, säkerhetstestning, samt i projektet. Nästa lärandemål då, det handlar om färdighet och förmåga. Så efter genomförd kurs ska studenten självständigt kunna bedöma, dokumentera och presentera relevanta säkerhetsrelaterade riskområden för en webbaserad applikation. Och här, det rör vi
i kursmoment 01 och 02. Studenten ska också ha en god praktisk förmåga att hantera verktyg och miljöer som används vid testning och undersökning rörande säkerhetsrelaterade attacker. Och det rör vi i kursmoment 05 och projektet. Det tredje lärandemålet är då värderingsförmåga och förhållningssätt. Och efter genomförd kurs så ska studenten via redovisningarna kunna visa god förmåga att reflektera och argumentera över säkerhet, risker, sårbarhet och attacker mot webbaserade applikationer. Och det gör vi främst i kursmoment 05 som handlar om säkerhetstestning och i projektet. Praktiska saker då. All information finns på Canvas, lektionsplan, kursmoment, quiz och så vidare. Där finns också en studieplan som visar när rättningarna sker och uppsamlingsheat om ni inte hinner färdigt kör vi 31 mars och 31 maj. Detta är en campuskurs vilket innebär att all undervisning sker på campus. Men föreläsningar och seminarier och sånt kan vid behov streamas, så men kontakta mig då senast dagen innan så ska vi försöka ordna det. Och ni får hemskt gärna ge mig feedback på kursen, kursmoment, uppgifter, quiz eller så, ja, vad ni vill ge mig feedback om under kursens gång. Det mottager jag tacksamt. Och mig når ni via Discord, IT-sec-kanalen, och där heter jag Marie. Och jag når er via Discord, att jag skickar ut info. Men all viktig information skickar jag via Canvas. Det måste vi göra. Och så nu har jag mejl om man vill nå mig så istället. Och då heter jag marie.gran@bth.se. Och sen är jag tacksam om du fyller i BTHs kursutvärdering i, kursvärdering i slutet av kursen. Och för att jobba med IT-säkerhet då så får man jobba med många olika språk och ramverk och datorer etc. Men här blir det främst JS, JavaScript och Node.js. Och man får också jobba med många olika testmetoder och det är olika policies på olika företag och så. Men vad som är den gemensamma nämnaren för allt är att det alltid är en utredning av någon form och den resulterar i en skriven rapport. Så därför får ni träna på att skriva ner det ni kommer fram till i kursen. Sen ser jag de här olika skrivuppgifterna som en väldigt bra förberedelse inför exjobbet. Och där är vi tillbaka till början igen, så det var det jag tänkte säga. Så varmt välkomna till IT-säkerhetskursen och jag hoppas vi ska ha en rolig läsperiod tillsammans. Tack!